Alltså det är så skönt att vara här och känna naturupplevelsen som en piska i ansiktet när alkvistarna kommer för nära. Tja, Bitterfibblan här. Jag är ute och cruisar på Rönneå med en kajak. Det är väl ungefär, alltså nu närmar vi oss slutet. Jag tror jag har ungefär 300 meter kvar att paddla och sen, så att jag vet inte varför jag gör introt nu, men ibland blir det inte alltid som man har tänkt sig. Känner du så redo för att dansa? Liksom? Ja. Jag tycker det känns läskigt att det är så strunt. Dansa lite. Det är den typen av dans man tänker sig. Liksom. Den här lite liksom fladdrar i kjolen på. Första att gå hit. Jag ser dem nästan alltid vid vatten. Mycket fart du kan så kommer du över smidigast. Okay. Det är en stock. Så det är inget hårt liksom? Nej, nej. Precis. Satsa. Nu är det lunchdags. Två personer har vurpat med de ovurpbara kajakerna. Det är alltid bra att Titanic vinner. Eller trägen vinner, menar jag. Lunch i den här fantastiska ekbokhagen. Själv ska jag äta en bovete morot broccoli. Förlåt, men gegga. Skönt att få sitta på någonting som inte flyter iväg när man inte gör någonting. Det är ju lite värdelöst. Typ nu jag har flutit så här, typ 50 meter eller någonting. Medan jag har filmat. Nej men skönt att båten själv vänder upp så att jag inte behöver paddla upp utan för att då har jag ändå besparat mig en hel del möda. Himmel vad jag flyter iväg. Ja, nej men jag får väl bryta där och så ses vi om en stund. Maten. Och det är inte smidigt att ha med sin ryggsäck. Och maten. Ja, det var det. Om du släpper andra foten åker du ner i vattnet då. Ah! Det kommer få en fet låsa. Det är mycket lav känner jag på den där. Det ser ut som tunnel då. Mycket friktion på den. Det går inte att ta under och alltså Ola fast ner den sida från andra sidan. Ja, snyggt. Ja, men det är väldigt fint. Jo, här går det bra. Ola fotar som sagt under så han ska nog flyga på andra sidan. Men när hände det? Eller? Typ 5 minuter sedan. Okej. Okay. Så han sprang in för att gå upp den. Ja. Hur gick det med plasten? Ja, vi fick upp den. Ja, vad bra. Lite svårt att hålla still alltså. Jäkla gudar! Oh. Nej, hur ger det mig alltså? Dumdristigt finns det någonting som heter. Jag tror att det är, ingår det här också. Jag tror det. Oh, jag är lite rädd för mig. Ja, nästa idiot. Nästa idiot i rakning. Jajamän. Vänta här. Du måste ha en pall. Bara led. Du måste ha en pall. Bara att behöva säga det liksom. Ja. Jag har inte någon pall.
Ja, så elakt att skratta. Här sitter vi och skrattar och åt fyra pers som har plurrat innan vi har kommit dit. Det är ju roligt. Vi får se hur det är efter för oss. Mm. Ja, men alltså den här kalsong... kalsongmannen. Alltså, grodhybrid, amfibie, Gollum, jag vet inte. Gollum var bra. Nästa person till Gollum. Ellen, kör du! Lycka till! Nej! Nej! Nej, fy! Nästa ja, precis det där hände. Nej, nej. Åh, herregud. Okej, då vet vi. Jag vet inte riktigt om vi vet vad vi inte ska göra. Melvin? Ja? Jättedumt. Ja? Hål i botten. Oh, vad skojar du? Nej. Var? Alltså botten av kökenöken. Ja, oh, shit. Typ går inte att lösa. Boxerings... Ja. Okej, ska vi över till höger sida och gå ut bara? Mm, jag ska stänga ner den här. Japp, men vi kommer över till höger sida och går ut. Så att du inte tänker att jag kan fylls med vatten och ja. Så att du kan paddla fritt. Så handrör runt så här liksom. Håll med? Ja, gärna. There we go. Tackar. Mm. Schysst eko också. Tackar! Vill du höra? Nej, tack. Nej. Känns som en dålig idé, rent hur jag sitter och så. Ja, jag var nära på att tulla i den här Olof ägde med kaffe innan. Oh, shit. Båten efter. Ja, här kommer båten. Vem är helt torr? Är det bara Tove eller? Nej, jag är inte helt torr. Jag är ju blöt för det. Jag är ju blöt från kallingarna och neråt. Men det har inte jag blivit genom att vurpa utan genom att hjälpa andra. Ja, Tobbe kanske har blivit torr nu eftersom han det var länge. Ja, men tänk vilka som inte har varit i vattnet alls. Är det bara Tove? Tove kanske inte har. Nej, jag tror inte det. Känns typ inte så. Alltså, men alla andra har ju bytt kläder eller blivit blöta eller på annat sätt. Accepterat. Ja, typ som Maja. Jag har accepterat att jag kommer att bli blöt. Nu lägger jag mig på den här båten. Och varför jag inte har någon flytväst på mig, det kan jag också berätta. Den yngsta i sällskapet vurpade ganska tidigt och då var den bytte kläder och hade ingen regnjacka som var torr. Så då gav jag bort flytvästen som jag har lånat då. Så att jag är den enda i gänget som kör utan flytväst för tillfället. Jag provade att sätta på mig den blöta ovanpå regnjackan. Men detta var innan jag var blöt på underkroppen och kände att det var ovärt. Vad gör du, Olof? Vad gör du? Fotar? Ja. Kom nu. Wow, vilken backe! Hur ger det mig vad fett! Kameran tog precis slut. Aj då. Filmen i min kamera är inte slut än. Jag har en iPhone också. Jag har en iPhone, den är bra. Ramma mig inte nu för guds skull. Och då vi blir det. Framförallt min kamera. Framförallt min iPhone. Har du den? Nej, jag ser, du har långt locket av. Det var asfett. Här är så fantastiskt vackert. Alla bladen slår ut. Vitsippor överallt. Och aj, det är bara underbart vackert. Och det är svartvit flugsnappare och rödhakar och svarthättor och buskskvättor och forsärlor. Ah. Wow. Om du tyckte det här var roligt får du jättegärna trycka på like. Och vill du säga någonting så lämna en kommentar i kommentarsfältet här under filmen. Och ja, alltså jag tyckte detta var asfett. Jag vet inte riktigt vad jag lyckats klippa ihop av det, men det var ju otroligt kul att filma under tiden. Och ja, nej men alltså jag har haft en asbra dag. Fantastiskt.
så ses vi i en matfilm eller någonting annat. Vi ses helt enkelt i en annan film. Tack för att ni har tittat. Hej då!